Och välkomna till ännu ett avsnitt av LTHs julkalender. Idag så ska vi baka pepparkakshus. Och vi ska fundera lite på det här med varför sockret när det smälter blir brunt. Och sen när det stelnar så är det fortfarande brunt och går inte tillbaka till att vara vitt. Som det är från början. Så vi ska göra ett litet experiment. Och sen ska vi förklara vad som händer med sockret. För detta behöver vi ett pepparkakshussats, vitt strösocker, någonstans att smälta sockret i en panna på spisen. Så, som vi kan se så har vi lagt sockret i en stekpanna och det är 3 deciliter som vi behöver. Vi kommer sen att ta den här stekpannan till spisen och ha det på medelvärme och sen så kommer vi snurra runt tills det blir lite ljusbrunt och helt smält. Och då är sockret perfekt. Så, som vi ser så har det vita pulvret blivit en brun karamelliserad sås. Och det är alltså vårt socker som har smält. Nu ska vi bara dekorera pepparkakshuset och sen så ska vi gå igenom varför sockret gör som det gör. Så, och som ni kan se så är det här vårt socker. Och det har stelnat igen nu, men det är brunt. Och det är inte längre små pulverbitar. Så, varför händer det här? Det som händer när sockret smälter är att det helt enkelt når sin smältpunkt. Precis som is som når en punkt i temperaturen där den smälter och blir till vatten. Så smälter sockret till flytande på grund av värme. Men det blir ju också brunt, så det ändrar ju färg. Och det här är en annan process som heter karamellisering, som gör så att sockret tar en brun färg. Det är precis som när du skär ett äpple i 2 bitar, så är det först vitt och sen så blir det brunt efter ett tag. Fast detta är på grund av syret, och med socker så är det en annan process som liknar när du stoppar in en bulle i ugnen och den får en brun yta. Så det är alltså på grund av värmen som den karamelliserande effekten händer. Och den byter inte bara färg på sockret, utan den byter även smak så att man får en mer karamellsmak. Och det är det som har hänt med vårt socker. Så när det stelnar så fortsätter det att ha den här bruna färgen. Det var allt för idag. Tack så mycket. Hej då!